Hej! Marcus Eldh heter jag. Nu tänkte jag prata om hur man sätter pris på naturupplevelser. Jag får ibland frågan, hur mycket kan jag ta betalt för en guidad vandring med fika? Ja, det är nästan omöjligt att svara på eftersom vi inte vet hur lång den är, vad som ingår eller vad du fokuserar på. Det där är en produktidé. Om man börjar med en produktidé så är nästa steg att fundera på, vem är det jag vill ska komma? Vem är den önskade kunden? Och sen utforma en detaljerad specificerad produkt eh, där man har den här kunden i åtanke eh, och sen kan vi eventuellt då sätta ett pris antingen genom att jämföra med liknande produkter eller att helt enkelt räkna på fasta och rörliga kostnader lägga på en marginal på det men vi kan börja så här. om vi säger att vi har den här guidad vandring med fika vem kan tänka sig vara intresserad av att köpa det? jag tänker direkt europeiska par som reser till Sverige på sommaren det skulle kunna vara en målgrupp, en utländsk målgrupp alltså. Då måste vi, om det här nu är rubriken, så måste vi ju skriva den på engelska. Vad händer om vi skriver “Guided nature walk with Swedish fika”? Redan här kan vi nog se att vi kan ta mycket mer betalt eftersom den här målgruppen skulle vara mer betalningsbenägen för, en, för en, den här vandringen med fika. Men Swedish fika Ja, vad händer om vi byter ut den mot Guided Nature Walk with Campfire Dinner? En middag kanske inte behöver vara mer avancerad i skogen, knappt, än en fika. Det kan vara grilla korv, men det är värt betydligt mycket mer. Så här kan vi nog ta mer betalt, om det handlar om det. Vad händer om vi bara skriver Guided Nature Walk with Campfire Dinner by Lake? Kanske en sån liten sak gör att folk blir mer betalningsvilliga och dessutom nöjdare med produkten. Men Guided Nature Walk, det låter lite som att man följer efter en guide i skogen, det låter inte så inkluderande. Vad händer om vi skriver Explore the forest with a guide and enjoy a campfire dinner by a lake? Då har man involverat, inkluderat kunden i upplevelsen mer, blivit en aktiv upplevelse som jag tror att man kan ta med, få fler bokningar och ta mer betalt för och nöjdare gäster. Explore the forest with a local guide? Förut hade vi bara skrivit Guide, nu är det Local Guide, kan man ta mer eller mindre betalt då? Eller skulle man ha skrivit Professional Guide? Eller till och med namnet på guiden? Det kan man fundera på. Här står det bara Explore the Forest, det låter inte så jättelockande, vad är det för speciellt med den skogen? Vad händer om vi skriver Explore Backa Nature Reserve with a Local Guide and enjoy a campfire dinner by lake? Då låter det som att, ah, vi ska få uppleva någon specifik typ av eh, skog som eh, i alla fall har ett namn. Då. Men här då, Enjoy a campfire dinner by lake? Ja, det låter väl bra och trevligt att få äta middag, men vad händer om vi skulle skriva Explore backa Nature Reserve and learn the art of cooking wild food over open fire? Nu har vi inkluderat guide, äh, gästen ännu mer i upplevelsen. Nu börjar det bli en hel uppsats här med text och det här kanske inte längre är en rubrik, men om vi skulle sammanfatta det här i någon slags rubrik Nature walk and outdoor cooking under rubrik eller början på säljtext. Explore, backa Nature Reserve and learn the art of cooking wild food over open fire. Det jag vill komma till är att från början hade vi frågan Vad kan jag ta betalt för en guidad vandring med fika? Troligtvis inte så mycket. Nu har vi en produkt där vi har tänkt till. Vem är det som ska köpa det här? Och vad... Eh, hur kan vi anpassa den för att de ska tycka att det låter fantastiskt? Nature walk and Outdoor cooking och jag skulle ju hävda att vi kan ta betydligt mycket mer betalt nu för produkten än vad vi kunde för en guidad vandring med fika En helt annan grej Jag får ofta frågan Hur hanterar du minsta antal deltagare? Om det bara kommer två pers till exempel? Ja, det är ju frågan. Jag skulle säga så här då att när du har räknat ut ett pris, säg att du vill ta 1000 kronor per person och du har räknat ut att du behöver ha minst tre personer, tre deltagare för att Turen ska gå runt och alla ska få betalt? Vad händer då om du skriver på hemsidan eh, Antal deltagare 3-10 till 10. Väldigt många reser i par och många reser ensamma, Solo Travelers och eh, om man som ensam resenär läser minst tre deltagare så signalerar ju det ut att ensamma personer är inte välkomna och inte par heller, utan ni måste vara tre för att kunna komma. Eller så får du hoppas att det kommer någon mer som du kanske kan ansluta dig till. I alla fall är det här ett väldigt vanligt misstag som många gör, vilket bygger upp en hög tröskel eh, som gör att många känner att jag kanske inte riktigt kan boka det här. Vad händer om det blir färre än tre personer? Så istället för att skriva minsta antal deltagare så tycker jag att du ska skylta med max antal deltagare kanske max antal 10 personer så ska du se att många fler kommer vilja boka och du får fler kunder i slutändan. Många säger också att vi måste bli bättre på att ta betalt. Du kanske ska höja priset till det dubbla och se vad som händer. Ja, jag skulle säga att det inte riktigt är så enkelt. Jag tänker på ett annat sätt. Vi måste bli bättre på att skapa mer kompletta produkter som kunden vill ha. Eh, istället för att hyra ut kanoter och försöka höja priset till det dubbla så eh, lägg till en guide, lägg till mat, boende, kanske transfers, annan utrustning och spetsa till produkten så kommer du att kunna ta 10 eller 20 gånger så mycket betalt för en produkt som dessutom kunden blir mer nöjd med. Lycka till!